Idag har vi den 24 juli 1792 och i dagens nummer av Dagligt Allehanda så ska vi bromsa och verkligen stanna till eh, vid en sån här liten notis, en annons av något slag som jag är helt övertygad om de flesta av oss som skulle ägna igenom det här numret bara skulle ha liksom passerat förbi utan att fästa någon som helst uppmärksamhet vid. Och som jag tycker är ett väldigt bra exempel på, vad ska man säga, den där liksom, bortglömda, till synes odramatiska, liksom, osynliga historien som man måste liksom, använda en dyrk i form av andra källor och lite kunskaper för att kunna liksom, dyrka upp de hemligheter som de här, den här historien ruvar på. Idag, tisdag den 24 juli klockan fem eftermiddagen har Kungliga Vitterhets Historie och Antikvitetsakademin offentlig sammankomst i dess rum ute i Gamla Kungshuset. De som den behaga bevista kunna idag förmiddagen erhålla biljetter till entré hos Kungliga Sekreteraren Lindblom boende i arkeatern Hedenbergs hus vid Fredsgatan 2 trappor upp. Och inledningsvis ska jag säga det bara att den här akademin med det här lite otympliga namnet Kungliga Vitterhetshistorie och Antikvitetsakademin, den den finns faktiskt kvar fortfarande, än idag. Den heter väl fortfarande det här, har väl fortfarande det här namnet men är liksom lite mer dagligt tal, om man nu svänger sig med, med den, här, tar den här akademin i sin mun. Det namnet, dagligen, det vet jag väl inte om man gör. Men den kallas kort och gott för Vitterhetsakademin, idag. Och den har idag, till som jag har förstått det främsta uppgift att, att främja och finansiera forskning inom humaniora, samhällsvetenskap och kulturmiljövård. Eh, eh, dessutom så håller man väl, tror jag fortfarande Eh, sina högtidssammankomster eh, 20 mars, eller idag när vi är lite mer flexibla så vi måste skjuta lite beroende på vilken veckodag det är, men omkring den 20 mars. Men på 1700-talet så firade man alltid 20 mars som högtidsdag och det var ju den dag som eh, liksom akademin hade grundlagts och den tillkom vid mitten av 1700-talet på initiativ av eh, Gustav III:s mamma Lovisa Ulrika djupt bildad och kultiverad och med visioner om ett Sverige som hon skulle rycka upp då och ge liksom en, en, en fräschör av, av, av liksom kontinentalklass. Hon var ju preussisk prinsessa och, och tyckte väl kanske att vi här i Nordens eh, eller vad man sa, norra Europas återvändsgränd, att vi kunde behöva nu eh, på något sätt eh, få lite relief. Eh, men den här akademin kom ändå, eh, dessvärre, att tyna bort men återupplivades sen av den kanske än mer bildade och ständigt arbetande kulturarbetaren Gustav den eh, tredje. Och eh, eh, då skulle man ju då 1792 här nu ha firat den här högtidsdagen den, den 20 mars. Men då låg ju kungen sårad av Ankarströms pistolskott eh, uppe på kungliga slottet på det som dessvärre också skulle bli hans dödsbädd. Så då sköt man upp den här sammankomsten, den här årliga sammankomsten till då detta datum idag. Den, 24 juli när man äntligen då träffades. Och då gjorde man det då i, som det står, i dess rum ut i gamla kungshuset. Och det här är någonting väldigt, väldigt speciellt som jag tycker är... Alltså det finns vissa sådär scener ur, ur, ur historien som man tycker är liksom hade man sett det som en spelfilm, en diktad påhittad händelse så hade man tyckt att är inte det lite väl så där, överdrivet och, och laddat och dramaturgiskt liksom, överspänt. Men den här Vitterhetsakademin Vitterhetshistoria och Antikvitetsakademin på 1700-talet de höll sina sam sammankomster, hade sitt, sitt samlingsrum då i det, här, det som kallades för det, det gamla kungshuset. Jag vet inte om ni kommer ihåg ett avsnitt som vi hade tidigare, ett antal kanske månader sedan när vi talade om Gustav IIIs mördare, att de spärrades in i just det gamla kungshuset som låg på Riddarholmen. Det är där Svea hovrätt huserar, som det gjorde under 1700-talet och som det gör en, i, i denna dag. Och Det är det som vi idag kallar Wrangelska palatset. Och Ni som är lite bekanta med det, eller om ni vill googla och titta på bilder och så, så har i det här Wrangelska palatset två stycken liksom rundlar, eller nästan som små torn kan man väl säga då. Och i den ena runden den södra runden som alltså vetter upp mot Södermalm, där hade då Vitterhetsakademin sin sammankomst eh, den 24 juli 1792. Och där närvarade inte bara akademins ledamöter utan också den unge kungen Gustav den fjärde Adolf som bara var 13 år gammal och vars pappa nyligen hade blivit mördad. Och är det då inte en alldeles otrolig tanke att han satt i den södra runden medan då fortfarande vid den här tiden den 24 juli så satt några av pappas mördare inspärrade i samma hus i den norra runden. alltså bara några tiotal meter bort. Och Här satt han och lyssnade till några av de vackraste minnesord över Gustav III som, som jag har läst. Det, det hölls av, av, av Gustav IV Adolfs gamla lärare, Nils von Rosenstein som hade ju arbetat nära Gustav III. Och det, det är ett personligt tal, det är inte bara av majestät av Guds nåde” utan det, det ger väldigt fina liksom, glimtar av Gustav III som, som människa också. Och jag skulle bara avsluta här med att läsa, det finns ett antal skildringar av eh, den här sammankomsten. Eh, men här är en då, eh, som, som skriver följande Vitterhetsakademins ängsliga sammankomst där Rosenstein under mycken gråt och kungens tårar höll ett tal om Gustav III.s välgärningar emot vetenskaperna. Och jag menar, det där bara... Kort, bara en liten kort, kort skildring av det här, den, här, den här sammankomsten och det här talet. Måste man inte vara utrustad med ett stenhjärta för att inte bli berörd av bilden av 13-åringen, kungens tårar, som sitter där och gråter när han får höra de här orden om sin mördade pappa i samma hus där pappas mördare sitter inspärrade bara en bit därifrån.